Och där är hon iväg, men det är bra stötet från Oskar Liv som var snabbast väg. Så ser ni om en rätt och ser ni om en skylt med ordentligt. Oskar Liv från Märsta följde av Johan Sackrisson och William Tulke. Det är alltså B-final där man siktar för poäng i den totala sammanställningen av den här kuppen. Och det är Oskar Liv från Märsta för Johan Sackrisson och William Tulke. Och då har vi A-final i klassen efter 14 år. Men det är ju Kristus.